inte min hastighet. Jo. Yeah! Vad är det? Isak! Du blockar dem. Isak! Du! Andas, jag har allting under kontroll. Nu kommer han. Ja, nej, jag kan. Vad gör? Vad gör? Han bara hoppade in där stubben och hängde bak. Nej, han ska inte hoppa in där. Nej! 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 Stopp! Okej, bra. Ja, så. Bra. Ja, men det är rätt nyttigt. Åh, det gjorde han. Åh, han dog! Nej, det gjorde han. Han lever. Oh, shit. Ja, det är då typ. Så. On top of barrel! Nej, sitta! Du är wild nu! On top of två hela! Eller vanligt. Fan sant, den där är ju gas. Ja, vart? Vänta, kom inte in! Skitsamma. Jag vet inte hur vi ska... Det var skönt att skoja in först. Jag tror inte... Man kan rida i den. Ja. Ja. Oh, what the hopper! Nej, men jag kan bara köra ut. Kör ut. Okej. Sen går vi in, sen kör vi in. Men, hallå? Han börjar. Kan vi se ut? Okej. Nej, rammar frisarna. Nu kör vi ut. Jag ska kanske aktivera. Nej, vänta inte. Okej. Jag tror att vi kommer springa, så lite osäkert. Oh! What the fuck? Det är lugnt, vi har den. Nej, what the fuck? Den TP jag. Vad gillar det? Ska vara nära. What the hell? Åh, men så händer! Jo, men jag hade bara sitter! Oj! Ja, så slår jag över! Han var närmast. Ska vi bara springa igenom då? Ja, vi ska. Sen så hade vi längst. Ja. Det är Marra bortom. Vad i hela händer det? Vad var det där? Ville som går en Wilhelm speed. Slut nu. Hela George och damen, de är fortfarande där nere. Det är lite. Nej, det var dem. Det är lite. Jag är så bra färdig. Jag ser en blå färg, det är lite. Kolla på honom. Vänta, va? Någon satt en GoPro på den där, alltså. Jag ska rappa. Hej då, Mika! Nej, men... Alltså, nej, du måste landa någonstans där går. Här. Nej! Nej! Nej, fan, jag orkar inte! Oho. Nej, men... Vart landar den någonstans så kan vi hämta den. Van. Kom mot knappen. Nej, men... What the fuck? Vad vill du? Jag har lite. Jag har press to come free, Mac. Nej! Hallå!
Aj! Vänta, vad är det med Mika? Vad hände precis? What the fuck? Vad var det där? Var det lite kickad eller? Bye! Oh shit! That's one time. Aj! What the fuck, jag dog! Du dödade mig också! Skjut på lort. What the fuck! Nej, jag spannade ut över kartan. Hej då. Nej! Hej. Fick jag. Ja. Nej. Hej då. Wow, wow. Vad fick ni då? Ja, nu fick. Nu fick jag. Åh, jävlar, du fick också. Jag får igen. Ja. Nu jävlar ska den här jäveln ha kartan. Åh. Holy shit, vad är det som hände med? Precis. Jag flög iväg. Jag sprängde. Ska backa över? Vad gör? Vad är hela gör du i bil? Han bara, nope! Jag har press to come free, verkligen!